Men jag tror att jag alltid gillat att läsa. Sen jag var liten så har jag tyckt om att läsa. Då var det ju böcker man läste, böcker och serietidningar. Men sen tror jag att jag, ju mer jag tänker på det så har jag faktiskt ofta fått ut mer av magasin än av böcker. Att om man tänker tillbaka på liksom de texter jag har läst som har verkligen förändrat mig och påverkat mig så är det ofta magasinsartiklar. Till och med i högre grad än böcker skulle jag säga. Och det blir någonting med magasinet som faktiskt är överlägset både boken, tv-programmet och radioprogrammet tycker jag. Att man kan, det blir en ganska direkt visuell upplevelse när man läser det. Men sen kan man även gå tillbaka till det liksom och minnas det och plocka fram det igen på ett annat sätt. Och jag tillhör ju typen som då ofta, väldigt ofta har sparat magasin i lite förut, stor utsträckning kanske. Jag blev väldigt musikintresserad när jag var cirka 14 sådär. Det var väl då musiken tog över allt, som jag la av med all sport och sånt och bara koncentrerade mig på att köpa skivor egentligen. Så då NME, New Musical Express, som kom varje vecka, som var ju då tabloidformat, svartvitt, sladdrigt papper på den tiden. Den var otroligt viktig, det tror jag mina första skribentförebilder fanns. Och delvis samma kärntrupp gjorde Face senare då. Det var ju magasin som fick mig att börja skriva själv. Det var definitivt det som gjorde att jag blev journalist överhuvudtaget. Att jag var inte så intresserad av att skriva egentligen, inte så bra på det i skolan heller. Men sen då när de här fanzines kom, som är ju då det här, min gamla tidning. Det är en blogg från 1983 kan man säga egentligen. Ja, men det är väl ett tiotal tidningar kanske, eller kanske fler som jag läser hela tiden då. Jag tycker New Yorker är en fantastisk tidning. Ganska svår tidning att komma in i. Man måste nästan lära sig att läsa den för att artiklarna ser väldigt så här mastiga ut. Och den kan upplevas som lite humorbefriad, men precis tvärtom. Att det är ofta väldigt roligt och väldigt välskrivet om man väl läser den då. Ett som jag gjorde väldigt nyligen, som jag själv blev nöjd med, är Petter, rapparen Petter. För det var kul på många sätt att jag. Han var själv så liksom hängiven det här, att det här ska bli bra. Så att och få möjlighet att träffa någon så många gånger, ständigt tillgänglig på telefon. Det blir ju lättare att skriva storyn så. Och han hade något väldigt angeläget att berätta också. Vilket var att han för första gången ville prata om hur egentligen hans då ADHD och den typen av språkstörning har präglat honom. Så att, och samtidigt var jag väldigt noga med att inte bara ha den vinkeln utan även ha lika mycket så att säga, Petters roll som någon, nästan någon sorts curator inom hiphop och hans enorma passion att han åker till ett elskåp i Bronx för att det är tjuvkopplaren av 1977 och han vill stå vid det elskåpet och ha ett foto på det. Men det blev jag nöjd med. Jag tyckte att det var väldigt roligt att göra.